Senast jag såg upp på tummen. Ja. Och där i hjärtat och här i ryggraden ser väldigt bra ut. Väldigt bra. Skallformen är helt perfekt rund. Det tyder på väldigt hög intelligens. Jag skulle säga i spannet 180-200 IQ. Jag har aldrig sett något liknande. Ingen på denna avdelning har sett något liknande. Näsben till spikrak. Vilket vackert barn. Vilket intelligent barn. Ett perfekt barn. Fullständigt perfekt barn. Ja. Hallå? Ja? Jag sa ju det att jag kände att det var en flicka. Ska det bli en tjej? Ja! Jaha, vad kul! Tjena! Har du käkat en ny grill? Tja, ja visst, en smägg. Ingick det förhytt också eller? Ja nej, cockpiten är ju här va, det här från sköter all övervakning. Ja. Sen satt en liten option här, köpte en kycklingrotor. Så du kan grilla 3 kycklingar på raken. Kan nästan grilla en hel stekgris i den där. Sen har du ju 3-fasanslutning på elen, en anslutning för vatten och så den sitter ihop med vasken här va. Vad använder du själv? Vad grillar du på? Jag vet inte. Vet inte? Nej alltså, det är en röd... Det är en röd kolgrill. Nu kan man inte veta vad man grillar på. Jo, men det... Ja, det var inte därför jag kom hit i alla fall. Jag har varit fulltrugen idag. Med Anna, kolla. En liten tjej ja, titta. Ja. 4 augusti kommer hon preliminärt. Ja, då kan du räkna 40 veckor bak. Varför ska jag det? Tänk på när hon blir till. Det är kul att veta vilken ligg det var. Ja. Sen läste jag en undersökning att 20% av alla papper i Sverige inte papper till sina barn och vet inte om det. 20%? Nej. Det kan ha varit 2% också. Ja. Mm. Är du orolig? Nej. 35, 36, 37, 38, 39. 40. Vad fan? 35, 36, 37, 38. Jo men alltså hur säker kan man vara på det här nedkomstdatumet? Är, liksom, är det 4 augusti eller kan det lika gärna vara liksom 12 augusti eller? Okej. Okay. Jaha, okej. Okay. Mm. Då ska jag bara kolla lite. Nej, plocka inte ut den där för nu vill jag att den ligger i där. Så. Jag måste ju prata med Anna om det här. Jag måste ju ta upp det här. Nej, det ska du inte alls det. Du ska ta reda på mer innan du tar upp det här. Annars kan det bli skitjobbigt. Just det, så gör jag. Du älskling, den där långfilmen som du gjorde i vintras där, när kommer den? Bra Alex, den satt klockrent. Den kommer väl nu. Det finns ju en trailer ute på nätet redan hörde jag så. Vad var det för film? Mannen som älskade för mycket. Viola Rapace vet du huvudrollen. Ja. Romantisk komedi. Men det har jag väl ändå berättat för dig, eller? Ja, kanske. Tror jag sa det. Vad spelar du för roll i den? Jag spelar ju ett ex. Han är ju liksom mer så här ganska känslomässigt trasig så han eller han är väldigt kåt av sig. Så har väl vi någon slags så där dragning till varandra så vi träffas ju fortfarande och liksom umgås eller knullar. Knullar som dvärgkaniner stod i manus. Hur gör man när man gör såna här sexscener då ligger man med varandra? Nej, man är naken och man gör så att det ska se på riktigt ut. Men skillnaden är att han stoppar inte in sin kontakt i uttaget, eller vad man ska säga. Fy fan, jag måste gå och kräkas. Men det kanske kan slinka in någon gång, eller? Är du lite svartsjuk, eller vad? Nej, gud, nej. Absolut, jag är inte svartsjuk. Jag bara undrar om... Jag kan ju inte film, liksom. Nej. Vad gott det var. Som jag är en far känner för gamla flyrar. Nej, Viktor! Men Viktor! Vad gör du? Korven är ju äcklig, den smakar ju blä! Men det här, den är helt kladdig. Ja, glejsar den. Har du glejsat grillkorven? Dubbelglejsat. Mango, chili och hickory. Lite spännande möte. Men det är särskilt smart tyckte du? Ja. Att du smetar och smörja på korven? Glejsningen, det är lite av grillningens fuktspärr. Det får ju liksom smaken och saften att stanna in i maten. Så det blir... Ebba kanske vill ha? Eller vill du ha lite fräsk? Hon har 3 tänder. Hon kan ju käka sån här barnmat hela livet inte. Nej, men laga någonting som hon kan äta då. Gärna med lite variation. Vad roligt att säga variation. Du? Gasol kan vi inte enahanda i längden så jag börjar snegla lite på en kolgrill. Ja, men det kan du sluta med. Vi behöver inte en till grill.
Nej. Fredde. Står i garaget. Jag heter Carl Levin. Jag är 32 år gammal. Jag har ett valspråk. Kärleken är evig. Det är bara kvinnorna som växlar. Men det var en kvinna jag aldrig kunde släppa. Malin. Jag pallar fan inte mer nu. Mitt gamla ex. Snälla, hårdare! Ah! Så! Ah! Åh, oh, gud! Ah! Vi hade roligt. Vi var så tokiga tillsammans. Ska du gå in i sovrummet? Åh, oh, då vill jag bara knulla in bara. Hej, jag skulle ha numret till Ola Rapace i Stockholm. Ola? Är det Ola Rapace? Ja, det är. Jag känner dig. Hej, jag heter David Nilsson. Jag jobbar på Uppsala Nya Tidning. Jag har lite frågor här om den här mannen som älskar för mycket. Och jag tänkte bara höra, det var ju lite heta scener i den. Du tänker på den här sängkammarscenen nu. Så gubben, titta vad mamma har gjort i stroganoff och hemlagat rotmås som du tycker så mycket om. Åh, gör du också storkok? Ja, det gör jag på söndagar. Och sen så frysar jag in det såna här isbitshållare. Annars tar man ju bara fram så många bitar som man behöver sen. Gud, vad smart. Superpraktiskt. Jag tycker det är så himla skönt att slippa köpa färdig barnmat. Det är ju inte bra. Eller hur? Alltså det är bara vatten och stärkelse typ. Alltså det är inga näringsämnen alls. Jag vet inte när jag köpte barnmat senast. Nej, oj, jag fattar inte en del mammor alltså, som aldrig lagar egen mat. Vad kan vara viktigare än att ge sitt barn bra mat? Men nej. Men vad är det, gumman? Jag har glömt maten hemma. Nej, men du kan få av mig. Alltså Agnes kommer inte äta upp allt det här. Är det säkert? Ja, men jag är själv. Alltså, du är väldigt gullig nu. Men det är så jävla dumt, för att jag hade gjort storkok liksom. Och kalops. Du tycker ju så gott, älskling. Va? Alltså, men kan jag gjorde kalops en gång? Det blev inte så bra faktiskt. Inte? Nej. Kan inte du ta med lite grann nästa gång ska jag smaka? Mm. Absolut. Ja, gulligt. Är hon snygg, tycker du? Kör om jag tycker att... Alltså förlåt, jag menar mer att liksom när man gör såna här scener så kanske att det bränner till på riktigt lite mer, att man får attraktion till skådespelarna för att man är så inne i rollen. Ja, liksom. Det förekommer absolut, men jag vill inte säga mer så, för en snubbe kanske. Ja, det kanske han gör, och då kanske han undrar om ni har knullat också! Vad gör du, älskling? Jag är precis ätit. Jag vet. Jag kunde inte riktigt motstå. Kolla på glödbädden, den är helt sammetsgrå. Den är som thaisiden. Det här är en once in a lifetime. Du är en missbrukare för det. Vadå? Är jag missbrukare nu? Men sluta grilla då. Ja, det kan jag väl göra. Varför? Det är maj, jag har köpt en grill för 18 papp. Varför kan jag inte... Har du köpt en grill för 18 000 kronor? Lugn, då ingick ju det här. Såna här och kol fick jag två säckar. Lämna tillbaka den. Hallå. Älskling, jag ställer undan grillen här vecka, det är lugnt. Picknickgrillen, är den okej? Okay? Kom igen! Hallå, den är ju pytteliten! Den är som en cigaretttändare! Du kan glömma det. Men vet du vad du skulle kunna få göra om du känner dig sugen på att laga någonting? Kalops! Kalops? Glöm det. Men älskling, du har inte ätit husmanskost en gång i ditt liv. Nej, men det kanske är till Ebba! Förlåt. Jag kan hjälpa dig med kalopsen. Ja. Om jag får grilla köttet. Man kan inte grilla kalops. Jo, man kan grilla vad som helst. Det är inte ens i närheten vad du inte kan grilla. Kör. Jag gör det själv. Grilla, hallå, grillar ni eller? Du kan säga du till Fredde. Ja. Fan, jag finner mig inte där. Det här är helt otroligt. Jag accepterar inte det här. Vad fan är det? Ingenting! Du, har du tid i 2 minuter eller? Ola Rapace. Mm. Fy fan vad tufft. Jag vet inte vad jag ska göra för någonting. Magnus Karinder, hon var hon. Ja. Han som var gift med Stefanie Holstedt. Han fick reda på att hon hade varit otrogen mot honom. Mm. Och då gjorde han så att han lägger upp en tjej, Mia, och så satte han på henne för att hämnas. Fick Stefanie reda på det. Och då sa han till henne, men du var ju otrogen först. Och då sa han, jag vill DNA-testa barnen. Jag vill kolla att jag verkligen är pappa. Och det var han ju. För Stefanie hade inte varit otrogen, hon var ju bara ett rykte.
Men det visade sig att Mia, hon blev ju på smällen och ville behålla barnet. Så då ville Stefan skilja sig från honom. Så han skiljer sig från henne och så gifte han sig med Mia istället. Så att nu har han en familj på två håll då. Det dricker ganska mycket också, sägs det. Men alltså, vad ska jag dra för slutsats av det här, menar du? Du får dra de slutsatser du kan. Det är en historia med väldigt många bottnar. Ja. Du pratar inte med Mickan om det här förresten? Nej, aldrig i livet. Kommer aldrig på fråga.